Hej, Madeleine Jönsson heter jag. 2014 läste jag Per Brinkemos då nyutkomna bok Mellan klan och stat som skildrar mötet när människor från kollektivistiska samhällen, det vill säga klansamhällen, äntrar den individualistiska statens Sverige. Madeleine Jönsson undrar också, jag är nyfiken på att höra hur Per upplevde att boken Mellan klan och stat togs emot av journalister och politiker när den släpptes 2014. Och upplever han någon skillnad mot hur samtalet förs idag? Jag fick inte ett samtal. För det var någonting man inte skulle prata om. Mm. 2 år senare blev jag intervjuad av Expressen jättestort. Och sen började det komma mer och mer. Det var som att Sverige var inte moget för de här frågeställningarna. Vad innebär begreppet klansamhälle och hur påverkar det Sverige som land och enskilda individer att den här typen av strukturer har fått fäste? Sverige är inte landet lagom, vi är landet extrem. De flesta av er har sannolikt redan sett den här undersökningen från World Value Survey som placerar Sverige högst upp i höger hörn när vi mäts efter hur sekulärt och individualistiskt vårt samhälle är. Att vi är ett extremt lagbundet samhälle, extremt lagbundet. Land ska med lag byggas. När jag pratar om ett individualistiskt samhälle handlar det inte om att sticka ut från mängden, vilket vi är dåliga på i Sverige, utan hur vi organiserar vårt samhälle. Friheten att kunna sätta individens rätt och vilja framför kollektivet. De människor som de senaste decennierna kommit från andra länder för att bosätta sig i Sverige har istället i hög grad kommit från länder som befinner sig här på kartan. Det vill säga rakt motsatt hörn från Sverige, samhällen som ofta präglas av tydliga klanstrukturer, det vill säga kollektivistiska samhällen. Man skulle kunna tro att vi därmed som land försökt informera och vara tydliga hur Sverige skiljer sig mot dessa länder. Men vår kommunikation har varit bristfällig. En friktionsyta uppstår förvisso, men det är denna motsatsernas fredliga dynamik som i mitt sätt att se betyder oerhört mycket för att vitalisera det svenska samhället. Tack, Carl Bildt. Alltså, vi välkomnar alla och säger så här, alla är välkomna att spela. Men så springer någon offside och då blir svensken jättearg. Varför springer du offside, din idiot? Jag har fast ingen talat om för oss vad offside är. Mm. Så det blir liksom gränslöst. Mm. Vi kanske ändå ska försöka reda ut begreppen lite. En klan är ett kollektivistiskt sätt att organisera samhället när man inte kan lita på staten. När staten är dysfunktionell. Den här typen av filmer finns inte i klansamhällen. Hej och välkommen till Försäkringskassan. Försäkringskassan arbetar med socialförsäkringen. Människor i klansamhällen skapar istället sin egen försäkringskassa genom att organisera sig via släktband. Och här snackar vi stora släkter. Avsevärt många fler människor än bonusfamiljen, även om vi lägger till kusinen från landet. Klan som enhet är en ersättning för staten och den är inte trogen någon ideologi utan pragmatisk och agerar utefter vad som skulle gynna klanen. Människor som kommer från klansamhällen till Sverige saknar därmed ofta erfarenhet av vad som kännetecknar Sverige, det vill säga hög tillit till varandra och till myndigheter samt förståelse för myndigheters funktion och de sekulära och individualistiska värderingarna. Vanligtvis kommer man från samhällen där religionen utgör ett starkt socialt kitt och där värderingar är långt mer traditionella när det kommer till frågor om sexualitet, kön, individers frihet och barnuppfostran. Även om människor naturligtvis kan förändra sin kultur och sina värderingar blir det i alla lägen en initial krock. Och vi har även sett exempel på när klantänket dröjt sig kvar hos människor som bott flera decennier i Sverige. Klanen fungerar som en social, ekonomisk, politisk och juridisk enhet. Och jag ska ge några exempel kring det här. Som social enhet kännetecknas klansamhället av att man har stor kunskap om sina släktband många generationer tillbaka. Gemenskapen klanen medför kan naturligtvis också vara en positiv och attraktiv del av ett klansamhälle där vi som hyperindividualister skulle kunna ta lärdom av hur man exempelvis tar hand om gamla.
Även om det naturligtvis förekommer att en förälder lånar ut pengar till sitt barn i Sverige är vi generellt som individer oberoende av ekonomisk hjälp från våra familjer. Vi förlitar oss istället på Försäkringskassan vid sjukdom eller tar lån via CSN för studier. I klansamhällen är staten dysfunktionell och man får istället vända sig till klanen som gemensamt samlar ihop pengarna för att exempelvis finansiera en operation. När ett starkt präglat klansamhälle har försökt bygga en stat med myndighetsfunktioner uppkommer ofta problem kring nepotism och korruption. Libyen är ett sådant exempel. De misslyckade försöken att bygga demokratier i Mellanöstern har i stor utsträckning sin förklaring i de kollektivistiska strukturerna. Principen en människa, en röst fungerar inte. Istället handlar det om en grupp och gruppens röst. 2012 skrev journalisten Anders Sundelin i tidningen Fokus om hur klansamhället etablerat sig inom politiken i Södertälje. Kristna grupper från Mellanöstern röstade in landsmän i olika partier. En politiskt engagerad person blev först inkryssad i Socialdemokraterna och släktingar. Några år senare bytte samma person parti till Moderaterna och tog då med sig hundratals röster från samma släktingar. Kenan Yggsell, med många års erfarenhet av flykting- och integrationsarbete i Södertälje, intervjuades i den artikeln. Han säger: hos oss går släkten, klanen, före allt annat. Klanmentaliteten genomsyrar hela kommunen, från botten och hela vägen upp till toppskiktet. Och så har det också blivit inom politiken. Man förhandlar om rösterna, man förhandlar fram en plats, en position. Om jag går med i partiet kommer jag inte ensam utan med flera hundra röster. Det har påverkat den svenska politiken. Tyvärr har man släppt in klantänket i politiken. På så sätt har man satt demokratin ur spel. På tal om invandringen till just Södertälje så är det oklart om det var det här fenomenet som Palme syftade på när han ska ha sagt till Anna-Greta Leijon att du kan dra olycka över oss om det kommer för många. Det var inte jag, det var Palme. Inte hehe och hepp hepp. Du är alltid så arg, Annie Lööf. Sluta skrika och gapa i varenda debatt. Jimmy Åkesson. Han är ju där och fiskar i de här grumliga vatten. Varför ska det alltid bli så här när vi ska prata om de här ämnena? Kan ni lugna ner er? Hallå, nu tycker jag att vi gemensamt i denna sal sjunger We shall overcome. Tack, nu går vi vidare. Klanen som juridisk enhet är också den mest problematiska. I dysfunktionella stater finns av naturliga skäl inget fungerande rättssystem, så som vi ser på rättssystemet. Man har ingen tilltro till den här typen av institutioner utan gör upp civilrättsligt inom familjerna. En sedvanerätt följs och när någon i en klan begår orätt mot en person i en annan klan förhandlar representanter från klanerna, inte gärningsmannen och offret, om kompensation. Kompensationen kan bestå av pengar eller att man exempelvis gifter bort en dotter till någon i den andra klanen. Enligt åklagare Per Andersson i Malmö kostade mellan 500 000 och 800 000 kronor att köpa sig fri från ett mord i Sverige. Släkten Ali Khan är välkänd för att styra förorten Angered utanför Göteborg. I ett reportage i Aftonbladet från 2017 berättar familjens överhuvud, som kommer från Libanon och bott i Sverige i 34 år, själv hur han hanterar viss rättsskipning enligt en modell som är bruklig i klansamhällen. Det vill säga att familjerna ger upp utan att koppla in polis. Han har inte bara medlat i konflikter i Angered utan också varit i Jönköping, Uppsala, Malmö och andra städer. I samma artikel berättar en polisman hur det kan gå till. När någon exempelvis blir skjuten så polisanmäls det i stridens hetta, polisen kopplas in. Men sedan vill ingen berätta. Den som blev skjuten har ändrat sig, säger att situationen är löst, den misstänkte vill absolut inte berätta. Bakvägen får polisen höra att släkterna har gjort upp. Liknande rapporter har kommit från området Tjärna Ängar utanför Borlänge där 9 av 10 är födda i andra länder. Erik Gato är poliskommissarie och berättar i en artikel i Kvartal att han är orolig för den plötsliga minskningen av antalet polisanmälda brott. Enligt de som arbetar med ungdomar i området talar man om klanledare eller religiösa ledare som går in och tar den centrala rollen. I början av 2018 kom en omtalad dom i Solna tingsrätt där 2 av nämndemännen i tingsrätten tog klantänket in i rättssalen. De ansåg att den misshandlade kvinnan inte gick att lita på och friade hennes make för misshandel eftersom hon kom från en mindre bra familj.
Av domen framgår att det normala i dessa kretsar, både mannen och kvinnan hade utländsk härkomst, är att en kvinna berättar för släkten att hon blivit misshandlad så att saken kan lösas inom familjen. Observera att det var de politiskt tillsatta nämndemännen som resonerade på det här sättet. Juristdomaren och en av nämndemännen ville istället fälla mannen. Men när rätten är oenig och röstningen blir 2-2 så väljer man den mildaste utgången. I det här fallet att fria istället för att fälla. Domen ändrades också i hovrätten och mannen fälldes. Ett av de tydligaste exemplen på hur klan och stat krockar är genom hederskulturen som numera är känd av de flesta svenskar. Klansamhällen är patriarkala samhällen, men hederskulturen kan drabba såväl kvinnor som män, och både kvinnor och män kan även vara förövare. För att en klan ska fungera och vara stark krävs att alla medlemmar i gruppen gör det som är bäst för klanen, inte vad varje person föredrar på individnivå. Vem som gifter sig med vem påverkar även hur stark klanen blir och vilken status och makt den har. Tidigare har en vanlig argumentationslinje mot att diskutera hedersproblematik specifikt varit att även svenska män slår kvinnor, varför vi i Sverige har samma typ av problem som uppstår i hederskulturer. Det är fel. När en man misshandlar en kvinna i Sverige är normen i vårt samhälle att misshandeln fördöms av personerna runt omkring mannen. Mannen döms som individ för brottet och övriga tycker att brottet var förkastligt. Hedersrelaterade brott handlar om att en grupp, klanen, bestämt sig för att en svag länk i klanen måste elimineras. Ofta står flera personer bakom misshandeln eller mordet och brottet rättfärdigas även av övriga klanmedlemmar. Vi vet idag inte hur många som lever i klanstrukturer i Sverige eller till vilken grad människor hämmas av systemet. Det finns ingen forskning på hur etablerat det här är. När islamologen Ellie Gunder svarade i Svenska Dagbladet på hur vi hanterat att ta emot människor som befinner sig på rakt motsatta sidan av kulturkartan, svarar han att det skett på absolut sämsta sätt jämfört med andra länder i världen och att vi har gjort alla fel samtidigt. Han sammanfattar felen i 3 punkter. 1. Sverige har per medborgare tagit emot fler människor med helt andra uppfattningar om hur ett samhälle bör fungera än något annat land i Europa. 2. Sverige bedriver mer multikulturell politik än något annat land i Europa, vilket i princip uppmuntrar människor att inte anpassa sig till svenska normer. 3. Sverige är också det enda landet i Europa som inte skruvat åt kraven för medborgarskap. Det har faktiskt inte ens funnits några krav att skruva åt. Men tydlig samhällsinformation över tid, obligatoriskt för alla, språktester, samhällskunskapstester, allt det som finns i alla liknande eller motsvarande länder, och kanske kontraktskrivande, som i USA där man svär trohet i konstitutionen. Man måste förstå spelreglerna, vad som gäller här och vad som förväntas av en. Och ett medborgarskap ska innebära, eller alla de här delarna är som en rite passage. Det ska betyda någonting, att nu träder jag över och blir medborgare. Och grattis, välkommen, var med och bidrar du också. Det finns jättemånga solskenshistorier kring människor som kommit till Sverige som vi naturligtvis ska vara stolta över. Men vi måste även våga se problemen svensk politik har skapat. Förstå att det här är mer komplext än några kulturkrockar och börja vara tydliga i vad som gäller i Sverige och hur landet fungerar. Välkommen till Sverige. Det spelar ingen roll var du kommer ifrån, vad du har för religion, etnicitet, kön. Du är välkommen hit. Men det finns vissa spelregler som du måste följa. Det kan börja vid grundlagarna, det kan börja vid diskrimineringslagen, yttrandefriheten och så vidare. Så det här är viktigt för oss i Sverige. Det här är framgångssagan med Sverige. Tusen tack för att du tog dig tid att titta och lyssna. Jag heter Madeleine Jönsson och mina ytliga kunskaper i det här mycket komplexa ämnet består enbart av vad jag läst mig till av våra svenska experter. Vill du få en djupare förståelse för ämnen som klan och integration rekommenderar jag dig att läsa just experterna.
Glöm inte att prenumerera på min YouTube-kanal och klicka också i den här klockikonen så ni får en notis när jag släpper en ny video. Tveka heller inte att skriva en konstruktiv kommentar. Tack som tittade!